till detta avsnittet av Every Fish Count. Idag är vi i Gottåsa mellan Tingsryd och Växjö på en anläggning som heter Nova Scotia Event Center. Vi är här för att fiska regnbåge, öring och lax faktiskt. Jag undrar hur det ska bli. Det här låter ju superintressant. Det är en ganska nyöppnad anläggning, förstår jag. Ja, det har funnits i 1,5 år tror jag. Så att ja, det ska bli jäkligt spännande att testa att fiska lax. Framförallt öring. Och så regnbåge. Kanske kan det bli en grand slam. Ja, det vore ju något. Det hade varit jäkligt coolt, måste jag säga. Mm. Jag har förstått att öringen kan vara ganska grov här. Det, när man tittar på bilderna, finns ju på sociala medier, de har ju sin sida där och det verkar ju som att det går både grov fisk och liten fisk. Mm. Jag har ju varit en gång tidigare, ursäkta, och då fick vi mycket små öringar och små regnbågar, men det ska ju finnas även grövre fiskar också. Ja, vi är spända av förväntan och hoppas att det här går bra så att vi får mycket fisk. Vi får återkomma lite senare om hur det har gått. Love things, won't you agree how the winter could bring dark and spring. Hell on your face, dirt on the walls in the back of the place. You grew and complained. Father of three, won't you believe that the ones in between, the ones that are blind, fickle faith. Cynics that see that the children are cursed, cursed to believe. Det är skönst östen. Thank you.
en liten svart klinkhammer istället. Vi skulle smälla på mig en gång om de var. Ja, ja. Dubbelugg! She is my own little personal goal. She pick me up and drop me off. Write me notes. She don't want me writing telegrams. I spill our names right here in the sand. She don't wanna be my everything, but she is, she was the best of me. I fell in love with Annalise. She is the only girl who's ever been nice to me. And I don't have a place to show. Andreas, vad är detta? Va? Dubbel hugg på guldspångslax. Det smakar fågel. Jävlar vad fin. Fy fan. Vilken jävla fiskjävel. Nu snackar vi. Oj. Ja, en kunge. Ja. Varför den är gjorde? Snyggt. Nu lyfter den.
feel my head above my shoes. Don't you know that I say love you? Easy come and easy go. Snyggt. Ja, då är vi klara för idag här i Nova Scotia Eventcenter Gottåsa. Och ja, det har ju gått över förväntan måste man ju säga, eller hur Andreas? Det har det verkligen. Drömfisk och riktigt roligt fiske. Ja, det högg ju på en riktigt fin öring för dig där. Det är ju ja, som du säger, en drömfisk. Det är overkligt nästan. Riktigt härligt. Fin. Ja. Och så har vi fått lax på tårfluga. Ja, den då. Dubbelhugg. Dubbelhugg på det, ja. Ja, visst. Och så avslutar vi med en kanonfin liten öring här. Och vad är det vi brukar säga? Every fish counts.